Super, okej, vi kör. Så här, det jag ska visa idag är vått i vått. Vått i vått innebär att man jobbar på vått underlag, papper i det här fallet, med våt rinnande färg. Så man har liksom dubbelt blött kan man säga. Och vad det här är, jag har utgått redan från ett papper som jag har målat på, just med den här tekniken. Det här är ett akvarellpapper, ganska grovt, jag tror jag har 300 gram. Med ganska liksom, det är härligt, tjusigt, väldigt högkvalitativt akvarellpapper. Och där så har jag nu liksom lagt först ett lager vatten på och sen har jag droppat acrylic ink på. Och vad är då acrylic ink? Jo, låt mig förklara. Det finns alltså många olika varianter. Här har jag tre olika märken som jag kan visa. Jag har Liquitex-märket som är en jättebra producent av akrylfärg. Vi har Schmincke och de har flera olika varianter av akrylfärg, också väldigt härliga. Och sen har vi Golden. Golden High Flow Acrylic. Och vad som händer med de här är att när märkena själva spär ut färgen så kan jag alltså använda den på ett annat sätt. Jag behöver inte vara rädd för att min egen utspädning av färgen förstör bindemedlen av akrylfärg. Så därför tycker jag de är helt underbara och idag jobbar jag på det här som vi ska göra idag mest med de här Golden-märket. Jag håller på att utforska dem och de är jättepigmenttäta och helt underbara. Så nu ska jag visa, jag har gjort ett lager med vått i vått på det här och nu ska ni få hänga med mig när jag gör lager nummer två. Jag har här en ren våt pensel, rent vatten och nu så följer jag helt enkelt, jag lägger upp vatten, heter det inte alls det, jag täcker över heter det. Täcker över med vatten den här torra målningen. Och som är så fantastiskt med akryl, som du inte kommer få om du arbetar med tuscher av andra slag, är alltså att den här späs inte ut, den luckras inte upp. Kulörerna, när de har torkat, när akrylen är torr, så är den liksom fast. Det är en plast som låser sig, som inte kommer, den kommer liksom inte kunna blötas upp. Vilket jag tycker är fantastiskt. Så jag är jättegenerös med vatten här. Ni ser förstås inte att vad jag gör annat än att jag för penseln över här. Men poängen är att jag vill blöta upp pappret. Så jag vill ha det här jätteblött. Och för att liksom, det går ganska fort för att torka, över en hårstrå, bort med det. Så brukar jag liksom hålla på så här ett tag för att pappret ska kunna suga in mitt vatten. Och i slutändan så lägger jag några sprut ovanpå så här. Så får jag den liksom alldeles jätteblöt. För nu vill jag ha nästa vått i vått effekt ovanpå det här. Jag har ju en fantastisk bas och nu hade jag tänkt att jag skulle fortsätta med en annan kulör och göra häftiga mönster. Vad ska jag ha för något? Jo, men jag kanske tar, ska välja först en pensel. Vad vill jag ha? Vad vill jag ha? Jag kanske vill ha en ganska bred i det här fallet. Ja, den där tar vi. Som är spetsig och rund. Och här har jag alltså mina färger. Jag har en vit i mitten och lite grön, någon turkos, någon härlig blå, preussisk blå tror jag, magenta och gul idag. Och jag tänkte att jag skulle använda, vill jag ha magenta nu eller vill jag köra på det här lite gröna? Jag tror faktiskt att jag tar den här gröna. Och nu ska vi se, nu kan den här redan ha hunnit torka en del så jag måste ju blöta upp så att jag verkligen får mycket vatten. Blötar upp den igen. Och nu när jag tänker göra stora cirklar av grönt här på, den här grön är så underbara för att den är väldigt, väldigt, den gröna är så underbar för den är alltså mycket gult i sig. Den är helt sådär, den kallas för någon green golden eller sådär, någonting åt det hållet. Och den bara rinner ut. Nu gör jag väldigt enkla mönster och vill ha den här effekten av att det liksom rinner ut och sprider sig på ett sätt som jag inte kan kontrollera och jag älskar det här. Tycker det är helt fantastiskt och eftersom akrylfärgen under inte löses upp så kan jag ju göra det här gång på gång på gång på gång tills jag liksom har en hel egentligen yta full av underbara möten mellan färger, effekter och tekniker kan man säga av de här hur mönster som bildas organiskt av den här vått-i-vått-effekten.
Så, ibland möts de, ibland inte, ibland rinner de in i varandra. Jag tycker det här är helt otroligt. Så det här är en ganska enkel funktion att få en levande bakgrund som jag är jättekär i. Kolla, här har det redan liksom nästan torkat till lite grann. Så jag får inte samma effekt där. Det rinner inte ut, så därför hjälper jag lite på traven så. Och här också. Underbart. Vi ska lägga undan den här. Och låta den torka. Wow, det rinner. Den kommer på golvet. Tjoff. Och jag vill visa er hur jag har gjort med en annan. Här hade jag det första lagret blått. Och så hade jag nästa lager av de här cirklarna i magenta och gult. Och det första lagret av blått var bara liksom att jag lekte med vattenrinningar kan man säga, med rännilar runt om på det här och inte alls jobbade med vått i vått-effekten. När man sen har vått ovanpå, då får man ju liksom leken mellan skarpa kanter och luddiga kanter. Jag tycker det är helt fantastiskt. Så det här är en väldigt spännande resa. Jag tror att jag ska blöta upp den här också och lägga mitt nästa lager. Så häng med. Akvarellpappret är liksom väldigt mycket lump i. Lump är när det är tyg. Så det här är ett exklusivt akvarellpapper som är väldigt, liksom klarar mycket vatten och har stark uppsugningsförmåga. Om du vill köpa eget akvarellpapper och vill testa det själv, då skulle jag rekommendera dig att ta reda på vilka märken har mycket lump. Mycket liksom tyg, pigment eller bättre, fibrer i sig. Där, nu har jag den ganska blöt. Yes, testar vi här. Vad ska vi göra nu då? Jo, alltså det är så fantastiska färger tycker jag redan. Det lever så mycket. Jag ville testa att ha mer av det blåa här nu. Och komma in med en knallblå. Jag har redan magentan, jag har en blå. Men jag vill liksom ha ytterligare en riktning. Ytterligare en riktning som inte är så schematisk här. Så vi testar och lajar med en mindre pensel och så gör vi bara såna här vågrörelser här. Rätt igenom hela. Och den är menad nu då att sprida ut sig. Och gör den det inte tillräckligt, då har vi inte tillräckligt mycket med vatten. På med vatten. Vått i vått här nu då. Min poäng är att det ska vara okontrollerat. Min poäng är att det ska vara liksom, det ska reagera helt på eget bevåg och flyta ut och försvinna. Kolla, här är det helt torrt. Det här var ju helt åt fanders här nere. Ja, då fick vi lite fart på den. Här uppe lite till. Och det är så häftigt för nu är jag inne på tredje lagret. Så jag får en effekt som är helt fantastisk. Eftersom de inte löses upp, det är det som är hela hemligheten här. De löses inte upp. De underliggande lagren. Så jag kan liksom laja ovanpå det här och bara och göra grej på grej på grej, lager på lager och sen så ska jag använda dem till något annat. Men här till en början så är det bara liksom flödet, glädjen och där var det för torrt i den hörnan. Så flödet, glädjen att bara få se de här växa fram. Alltså helt titta. Alltså bara på en sån sak går jag helt igång på. Ja, jag undrar, ska jag ha några fler här? Det kanske får räcka. Ja, vi tar en till. Här är uppe. Doppar i den. Och sen kan vi se, den börjar redan bli torr här uppe. En sista vågrörelse där. Okej, så nu ska det här få torka. Och det kommer också sprida ut så den kommer rinna ihop. Det kommer att bucklas i pappret och det, jag älskar det här. Jag kan inte kontrollera det, kan bara guida liksom. In i nästa fas. Så, då ska vi se här. Det var det jag ville visa. Men jag vill också visa en sista grej innan med den här effekten. På en annan målning. Så jag flyttar bort hela det här. Så ska det få torka på golvet. Där. Rinner det omkring. Jag håller på att arbeta på en av såna här bakgrunderna som jag hade sen förut. Är alltså en regnbågsbakgrund. Där jag jobbade med många penslar samtidigt. Och den här bakgrunden tog inte jag längre utan gick direkt in på att börja arbeta mitt motiv.
Vad jag vill testa med er nu är att blöta upp en del av den här haren. Haren är inte färdig, utan jag håller liksom fortfarande på och känner på formen, på skuggningarna och allting. Men jag vill testa en grej med er här nu. Eftersom jag vet att ingenting som jag lägger på här, om jag nu bara har vatten, kommer luckras upp, så vill jag testa och få lite fart på pälsen här. Så jag kommer blöta upp delar. Det är framförallt de här kanterna. Där pälsen möter bakgrunden, där liksom harkroppen möter bakgrunden, som jag vill ha, kanske också här, för att se, som jag vill ha liksom en päls som ser luden ut med den här vått-i-vått-effekten. Ska vi se om det lyckas? Jag har bara en idé om att det ska lyckas, så ni får vara med mig här och se om det faktiskt gör det. Massa vatten på de här kanterna, så. Och vi tar en pensel som är ganska smal, för jag kanske vill kontrollera det här lite mer. Och nu ska jag in i min vita färg. Den vita färgen som jag använder, jag köpte faktiskt storpack. För vitt använder jag väldigt mycket. Och den har jag lagt in här i blommans mitt. Så den är tjock, tjock färg som är som en liksom, ja, men rinnande tippex nästan. Okej, och nu kör vi här. Om de inte ska, om det redan kan ha torkat. Blöter upp. Okej, då åker vi. Testar, testar. Kolla här alltså. Harluddet. Harens päls. Blir pälsig. Blir den det? Ja, den blir det. Och det luddas upp. Gud vad gulligt. Joho! Kanske lite väl mycket. Det kan jag frisera sen. Ja, det här var ju liksom inte alls lätt att kontrollera. Jag fick jättemycket päls. Vi ska se om du kan få lite här också. Kring nosen. Det blev hur gulligt som helst. Lilla haren. Skriv en liten kommentar om du tycker den blev gullig. Ja, det kanske inte alls. Kolla, det kollar, nu rinner det ut helt för långt här. Ja, ja. Så går det när man experimenterar. Men idén var schysst, tycker jag. Kanske får jobba med det här. På den här. Aha, nu ska vi se. Kanske kan plocka bort lite. Nu tar jag lite papper. Plocka bort. Luden, kanin. Det här är faktiskt ingen kanin. Det är en hare. Den har ju fått sånt ängsligt öga. Så, och det har nu, tänker jag, bara vilddjuren, hararna. Kaninerna är ofta har lite lugnare ögon, tänker jag, om de mår bra. De får ju mat och har det tryggt. Men hararna har ett tufft liv där ute. Hörrni, vad jag gillade med det här är att jag plötsligt får en mycket mer liksom rörig, fel ord. Vad jag menar mer liksom en otydlig gräns. Vad haren börjar och bakgrunden börjar. Och det är lite, det tyckte jag var lite spännande. Så vi liksom leker lite här för att se. Får en liten luden. Ja, okej. Okay. Så här blev det. Jag kommer komma in ju och göra mer skuggningar nu. Men jag fick en lite luddigare, mer luden hare. Vinterhare. Säg. Så det här var mitt experiment. Är jag nöjd? Ja. Kanske. Bra. Hörrni, det här var det jag ville visa. Idag ska jag se om jag kan vända den så att du ser den precis. Utan att det... Här har vi haren. Och den ska väl få lite så här hår och grejer. Så morrhår heter det väl kanske inte på harar. Men de har ju det. Någon form av sånt. Och så ska jag jobba vidare med den sen. Men det här var det jag ville utforska tillsammans med er. Så tack för att du var med mig. Och känner du dig inspirerad till att utforska acrylic ink mer. Alltså de här fantastiska färgerna. Och vad man kan göra med dem. Jobba med vått i vått, men också jobba med massa fler effekter. På akvarellpapper. Jag berättar mer om liksom, egenskaperna hos ett sånt här akvarellpapper. Och så i en lektion. Som heter fågelmotiv med acrylic ink. Den länken till den finns i beskrivningen till den här liven. Som är alltså bara en 60 minuter lång lektion. Kostar 230 kronor. Och du får helt enkelt en total inblick i hur man kan jobba vidare med acrylic ink, vilka egenskaper de har och vilka effekter man kan få. Och jag visar dig också hur du gör ett fågelmotiv i lite collage-teknik
med det. Så spana in den om det här är någonting du är intresserad av. Och så hoppas jag att du själv finner glädje i Vottivott-tekniken som jag visade dig idag. Okej, vi ses nästa fredag. Ha det jättegott. Tack för att du var med. Hej då!